Ja du Emil, de flesta av oss som någon gång kollar på hockeymatch har ju tänkt, vågar jag påstå, ganska ofta, hur kan man vilja bli domare? Du var 12 år gammal och tänkte, men det där verkar vara kul, jag vill bli domare. Och så började du döma hockeymatcher, hur tänkte du då? Jo men det stämmer, jag vet, från början var det mest att jag ville mest bara istid. Det var väl lite halvtråkigt så här, när man körde Almi så var man helt själv liksom. Så då tänkte jag, men då kan man bli domare, då får man lite istid. Så första matchen märkte jag att det var jättekul också. Och sen rullade det bara på sådär. Så ja, men det var på den vägen typ. Men alltså vad sa kompisar och föräldrar och så, att du skulle, varför ville du bli domare? Vad sa de? Alltså kompisarna tyckte väl jag var dum i huvudet typ. Sen var det väl någon vettig förälder som tyckte det var, att det var bra och fick lite extra pengar och sånt där. Men det var, många trodde jag var dum i huvudet faktiskt. Men det är du ju inte. Men beskriv tjusningen då, vad är det som gör att det är så kul att vara hockeydomare? Alltså det är nog utmaningarna. Som när du spelar då har du ju... Då kan du sätta dig i båset i 2 minuter och tänka om liksom, men det kan du inte göra när du dömer. Har jag gjort ett misstag så det är bara att leva med det. Det är inte så mycket, utan det är alltid fokus 100% och sen är alltid jobbiga utmaningar. Du kan inte vara som i skolan, du kan inte ha någon sån här liten halvdålig dag där du känner att det kanske inte flyter på sig jättemycket, utan de måste göra det bästa situationen. Så det är nog utmaningarna för att svara. Tala om föredöme, det är fantastiskt att Emil gör det han gör. Men tyvärr får han ju uppleva avarterna med vår sport också, hockeysporten. Du har kallats idiot, du har kallats domarjävel, du har haft ledare som har dundrat in och sagt att jag hoppas det är din sista match. Hur pallar du med den här sidan av det? Jag får jättebra stöd. Min DIF, som är domaransvarig heter det, han hjälper mig jättemycket. Och sen vill inte jag kan ta åt mig ganska mycket, men samtidigt sen när jag får höra från andra att det är inte mig jag skyller på, utan det är tröjan och sånt där, då känns det bättre. Så att det där är, man vet ju det också, har man gjort en bra match och så är det någon som gnäller, då vet man att det är bara han som inte kan något. Det är bara okunskap egentligen. För visst är det ofta det handlar om, att folk blir jättearga och mycket. Och ofta beror det på att de kan inte reglerna. Ja, men absolut, så är det. Alltså, jag vet, det finns ju jättemånga spelare som kan reglerna jättebra. De spelar ingen roll hur dålig match jag har gjort. De har aldrig klagat. Men sen är de här föräldrarna som inte, jag tror inte ens de har spelat hockey vissa av dem. Så ska ju de försöka, bara för att det ser konstigt ut så vill ju de att reglerna ska vara annorlunda. Men så är det. Vad är det värsta du varit med om då? Ja, det var nog... Spelare, han ville åka runt och jaga mig, ville slå mig, och sen tränaren kastade en vattenflaska i huvudet på mig och lite sånt där. Tyvärr, men sånt, ja. Alltså sånt är ju hemskt tråkigt naturligtvis, och det är inte klokt att folk beter sig på det sättet. Men du berättade en väldigt intressant sak för mig tidigare, det är att du kan se ett mönster i också, att om du dömer två lag och det är väldigt trevliga, snälla tränare, ja. Vad får det för konsekvens för resten av omgivningen? Ja men så är det absolut, alltså så fort det är en trevlig tränare, då är det han som uppfostrar ledare, eller spelarna. Så att så är det absolut, alltså man märker det, det är någon spelare som säger till, och då är tränaren där och hugger direkt och bara säger ja till slut och det där. Men det är alltid, så är det inte bara i vissa fall, utan det är alltid så. Att så fort det är en tränare som ofta skriker, då går hela laget med på det. Mm. Tyvärr. Så gapiga tränare, det smittar av sig på både spelare och andra föräldrar? Ja, det gör det. Absolut. Och sen, det är mest spelare. Föräldrar, de åker oftast med på det tåget också. Men det är framförallt spelare, tyvärr. Sen tror jag ju en del av er, det är en bra sak att ta med sig då, att hetsiga ledare det smittar av sig, lugna ledare smittar också av sig. Sen kanske en del också tror att det bara är farsor bland föräldrar som står och kikar. Nu tar vi och dödar en myt där, för det är inte alls sant. Nej, absolut inte. Det är en del mammor också som står och... Morsorna kan gapa lika mycket då, visst är det så? Det är, de skriker, alltså när de väl skriker så skriker de lika mycket, men det är mest papper. Mm. Men det är mammor, det är det absolut. Mm. Att den där myten stämmer nog inte. Till sist då, drömmen som domare, vad vill du uppnå som domare? Jag skulle vilja döma SHL, det är mitt mål. Och sen har jag väl tänkt lite på så här VM och OS och sånt där, det skulle ju bara vara en bonus, men SHL skulle jag absolut vilja döma. Men fortsätter du den här stilen, då kommer du dit. Vad sa du? Fortsätter du den här stilen, då kommer du dit. Ja, vi får hoppas på det i alla fall. Tack så mycket. Tack så mycket.